Hela gänget är samlat när det bara återstår några minuter efter det sista efter fem före jul. Tilde, Axel på länk. Ja, Max har tagit plats lite tidigare. Du hann precis ner, ska sägas. Du sprang in här. Ja, men jag hann ju. I snygga julslipsen, det gillar vi. Ja, men tack för stödet. Jag blev kallad Grinch här tidigare. Nej, inte av mig. Nej, men du är nyårsfin, ska vi säga det då? Och julfin, alltid. Alltid. Ja. Det funkar i alla lägen. Alltid. Eller hur? Vi ska ju önska er god jul, men innan dess så ska vi också passa på att blicka tillbaka på säsongen som har varit. Det har hänt otroligt mycket i nyhetsväg och vi har fått tagit del av många intressanta möten här i studion också. Så att, jag tänkte till att du ska få börja med och minnas tillbaka på någonting som du har tycker satt extra starkt avtryck. Det är ju mycket. Nej, men jag har funderat innan såklart och det har varit fantastiska möten med massor av gäster. Det har varit, nej men det är ju svårt att välja. Men jag tänker ändå att den här hösten så sticker ju politiken ut. Svensk politik har ju varit stökig länge. Men jag vet inte om den någonsin har varit så stökig som den var i höstas. Och då tänker jag framförallt på den här superonsdagen. När Sverige som nation, en internationell nyhet, fick sin allra första kvinnliga statsminister. Och bara timmar efter det så hade hon också bett om att få bli entledigad från sitt uppdrag. Också det blev enorma internationella nyheter. Och vem satt här i studion efter hela den här dramatiska dagen? Om inte Magdalena Andersson själv. Vi kan väl kolla hur det såg ut. Superonsdagen. Klockan 10 i morse så fick vi beskedet att Magdalena Andersson hade valts till Sveriges första kvinnliga statsminister. Knappt 7 timmar senare så höll Miljöpartiet en presskonferens. Då lät det så här. Mot bakgrund av detta så har vi ett enigt parti bakom oss i att vi inte kan sitta i en regering som tvingas genomföra politik som Sverigedemokraterna har förhandlat fram. Vi måste kunna se våra väljare i ögonen och kunna känna stolthet över den politik som genomförs. Ja, och efter den här presskonferensen för bara drygt en timme sen så sa Magdalena Andersson så här. Jag har nu träffat talmannen och begärt att få bli entledigad från befattningen som statsminister. Men jag har också meddelat att jag är fortsatt redo att bli statsminister, men för en socialdemokratisk enpartiregering. Alltså det var ju smått osannolikt. Ja, det var surrealistisk superonsdag skulle man kunna sammanfatta det hela som. Men vi vet ju alla vad som hände. Magdalena Andersson blev sen Sveriges första kvinnliga statsminister. Men jag tror att alla politiker var överens om att det var ju en oerhört stökig tid. Och vi vet att det är mindre än ett år kvar till nästa val. Så vi ser ju fram emot ett superspännande politiskt svenskt år. Och det jag tänker på den här händelsen att oavsett politisk färg så skrevs det ju historia här. Ja, absolut. Ja, det har inte någonting med preferenser att göra, utan det var ju alla satt ju med hakan i handen på något sätt liksom, under hela den här dagen. Ja, vi fick ju kasta om hela sändningen i precis bara minuter innan. Vi kastade ju ut allting och var liksom lika frågande och nyfikna som hela resten av Sveriges befolkning. Verkligen. Ja. Och Axel, vad minns du tillbaka på? Vi har haft många starka möten. Det har varit en höst som har präglats av mycket prat om sexuella övergrepp inom idrotten. Mikael Danielsson var i studion bara häromdagen och pratade om problemen inom fotbollen. Vi har pratat om problemen inom ishockeyn. Kai Beach i NHL som har pratat öppet om övergrepp som han har blivit utsatt för. Och i Sverige så har Erik Granqvist, hockeyexperten för detta målvakten, pratat öppet. Han var på besök i studion och berättade om sina erfarenheter och det var starkt. När det är klart det där så ska jag gå in och duscha och då när jag startar duschen så är det som att jag känner inte kroppen längre. Det är lite grann som jag har hört vissa kvinnor berätta om som har blivit utsatt för våldtäkter och övergrepp. Att de får det här frozen syndrome, att de inte, kroppen känns helt annorlunda. Och i det läget så är jag ju själv kvar där. Så jag duschar klart och sen när jag går tillbaka till hotellet. Det är lite diffusa bilder hur jag ens tar mig tillbaka till hotellet. Men jag går dit, det är ganska nära ändå från Globen då till hotellet och då när jag tittar mig i spegeln så är det bara helt tomt i ögonen. Jag känner inte igen mig själv. Ja, en oerhört stark intervju som verkligen berörde Axel.
Ja, så är det. Det var många som stod med tårar bakom kameran också när man hörde Erik berätta väldigt modigt och berätta om det här. Och väldigt viktigt för idrotten att det här kommer upp till ytan, att det har spridit sig inte bara till, eller inte bara ishockeyn då, utan även fotbollen har varit öppna och berättat om problemen med inkilningar och den här typen av grejer. Modigt och viktigt. Och Max, på tal om viktiga händelser. Det blir omöjligt att sammanfatta hösten utan att nämna pandemin, och jag kan inte låta bli att tänka på ett speciellt ögonblick i slutet av september, tror jag det var, när vi efter att vi har kämpat igenom oss med en tid med restriktioner då egentligen skulle få släppa allt, lämna allt bakom oss. Och det är ett klipp från en nattklubb i Örebro som jag tänker på lite speciellt extra när jag tänker tillbaka på det här. Axel, Max, en väldigt speciell dag. Dagen då alla restriktioner lyfts. Vi har väntat i 1,5 år på det här. Så är det. Då kan man gå på fotboll, fullsatta läktare bland annat. Och dessutom såklart är det många som är glada över att ta sig in på nattklubbar. Inte minst i Örebro. Vi har lite bilder därifrån i natt faktiskt. När det öppnade upp så här såg det ut på nattklubben Villa Strömpis. Där man körde covid-countdown. Spana in de här bilderna och lyssna på ljud. Som vi vet är ju läget ett helt annat nu, men man kan ändå titta på de här bilderna och längta efter den dagen när vi kan göra något liknande igen. Mm. Den kommer igen, den kommer igen. Ja. Mm. Hoppet lever i alla fall. Anna, du har ju ett starkt möte också. Ja, en av de artister vars låtar har spelats allra mest det här året i Sverige. Känner ni igen den här? Lose My Mind med Myra Granberg. Hon förgyllde våran studio nu i höstas. Och det var ett väldigt starkt möte, för hon berättade om hennes dåliga samvete när hon lämnade sina syskon hemma vid, där förhållandena var lite sis och där. Och kände verkligen att hon lämnade dem i sticket. Och sen så framförde hon en låt som handlade om just det. Men vi har haft en lite trasslig barndom, även om alla inblandade har gjort sitt bästa. Så har det ändå känts som att så här, jag har lämnat dem i samma skor som jag själv har fått uppleva. Och jag vet att de kanske inte var jättesköna skor. Så det hade varit fint att kunna få ha varit närmare. Och det är någonting jag har haft dåligt samvete över. Och det är det låten handlar om. Väldigt utelämnande. Ja, det är det. Verkligen. Ja. Det är det verkligen. Så lilla syster, lillebror. Förlåt mig för att jag blev stor. Och hon sa ju själv efteråt, hon var nästan, hon var gråtfärdig efter att ha framfört det. Man kände det verkligen i hela studion. Otroligt starkt. Och Henrik, du har minst tillbaka på någonting av helt annan karaktär. En mycket märklig scen. Det var du, det var jag, det var Edvard Blom och ett extremt slämmigt ostron. Vågar man kolla på det här? Det är bara ostronet i munnen och så låter du det helt enkelt rinna in. Okay. Sen kan man välja om man vill följa den moderna etiketten att njuta och tugga av dem. Eller den mer gammaldags att man bara sväljer Henrik dem hela. Henrik, kör. Det är första gången i livet. Svälj. Nej, men du måste svälja. Du måste svälja. Jag tvingade Fredrik Wikingsson att äta kräftor. Men springer också. Du ut? Nej. Alltså. Okej, han har alltså spottat ut det. Du spottade ut det? Jag har fortfarande inte svalt ett ostron. På studiogolvet där. Det ligger inte kvar, jag lovar. Du plockade upp det själv också, eller hur? Det gjorde jag. Det är bra. Efter 5 är tillbaka. På måndag, men då klockan 20.00, som Axel brukar säga. Supertydligt, efter 5.20.00. Ja, men nu blir det supertydligt, för nu önskar vi er alla kära tittare en riktigt god jul. Ja, det gör vi verkligen. Vi ses på måndag. Det gör vi. Sitter vi bänkade.